Ja, det var klart allting. Ja. Det var en inspirationskälla. Men så insåg de att det inte Du, vi var bra. ska köra långt här och sen så jag sitter och bläddrar i Det var lite jobbigt här för mig. Hur dåligt, för det gick inte att åka rakt ut. Det var någon rörligt där då. Sticktrenter. Ja, det var ju korsning med... Ja, det är ju inte... Men herregud, det går väl bra från 12 va? Från 12? Från 12 till 99. Ja, då får vi så vänta på du, Jakob, du ska få dra med ditt eget blädderex där. Du får bläddra fram favoritdelen i ditt magasin här, Sturemordet i original av Sticktrenter nu i illustrerad form av Jakob Nilsson. Du får bläddra fram det under låtens gång.